Crnogorski, polska läsa på montenegriska och på översätta på svenska. Jag ska försöka göra mitt bästa i översättningen. Ja. Jag ska också. Åsvi mart den sena. Den 8 mars, internationella kvinnodagen. Međunarodni dan žena är dan posvećen ženama i slavi se svake godine 8 marta. Den internationella dagen är ju då ämnad för kvinnorna, den internationella kvinnodagen, och det firas alltså varje år den 8 mars. Ovaj dan je nastao kao dan borbe za ekonomsku, političku i socijalnu ravnopravnost žena i muškaraca. Den här dagen har skapats i kampen för hur ska jag säga det? I kampen för ett ekonomisk, politisk och social jämlikhet mellan män och kvinnor. Initiativet för taj praznik dala je njemačka feministkinja i članica socialističke stranke Klara Zetkin. Och det var så Klara Zetkin som initierade detta. Hon var då en tysk feminist och en medlem i det socialistiska partiet. Cetinova se borila za pravo žena od 1889. godine. Och hon har alltså kämpat för kvinnornas rätt i samhället sedan 1889. A prvi put je pokrenula inicijativu na međunarodnoj konferenciji socijalističkih žena 1910. godine. Och 1910 var det året då hon initierade den här dagen skulle finnas. U narodnoj kući u Kopenhagenu koja je kasnije postala poznata kao Ungdomshuset. Ja. Prvo obeležavanje dana žena je bilo 1911. godine u Austriji, Njemačkoj, Švajcarskoj i Danskoj. När initiativet då 1910 togs faktiskt i Ungdomshuset i Danmark. I Köpenhamn, och sedan första gången man verkligen firade den här internationella kvinnodagen var 1911 i Österrike, i Tyskland, i Schweiz och i Danmark. 8 mars är prihvaćen kao međunarodni dan žena 1917. godine. Och den 8 mars har alltså blivit 1917 så blev det
då den internationella kvinnodagen blev det då prickskötsel också för det. Accepterat som internationella. Ja, precis. Ja. Prvi dan žena se slavio 28. februara 1909. godine. Den 28 februari 1909 så firade man första gången då den här kvinnodagen i Amerika faktiskt. Ja. Na u SAD-u na osnovu deklaracije koju je donijela socijalistička partija Amerike. Och det var en deklaration som det socialistiska partiet i Amerika la fram. Između ostalih važnih historijskih događaja njima se obeležava i požar u fabrici Triangle Sheet West u New Yorku 1911. godine. A just det, andra saker som hände då. Eller det hände någonting på Triangle Sheet West i New York 1911. Just det, när det var 140 kvinnor som vid en jättestor brand alltså blev dog helt enkelt. De omkom i en jättestor brand 1911 i New York på det här Triangle Shirt Waist. Och det har också liksom blivit som en historisk händelse som var väldigt viktig i detta när man då initierade kvinnodagen. Just det, ideja att se obilježa međunarodni dan žena se prvi put pojavila početkom 20. vijeka. Možeš nastaviti. U doba brze industrializacije, ekonomske ekspanzije koja je često dovodila do protesta zbog loših radnih uslova. Just det, i början av 20. århundradet då så var det ju mycket den här snabba industrialiseringen och den ekonomiska expansionen som gjorde att protester och demonstrationer gentemot alltså svåra arbetsförhållanden sattes igång. Žene zaposlene u industriji odjeće i tekstila su javno demonstrirale 8. marta 1857. godine u New Yorku. Just det, i New York så demonstrerade alltså kvinnor som var anställda inom textilbranschen och odjeća gällde i stan. Just det. Obuća odjeća, nikad ne znaš det. Som ju var inom textil- och klädbranschen. Demonstrerade officiellt faktiskt den 8 mars 1857 redan i New York. Textilne radnice su protestovale zbog loših radnih uslova i niskih plata. Ja, och de protesterade givetvis för att de hade jättedåliga arbetsförhållanden och väldigt låga löner. Demonstrationer rastirala polisen. Polisen såg till att demonstrationerna inte fick att de avslutades. Te iste žene su osnovale sindikat 2 mjeseca kasnije. Och 2 månader senare så var det samma kvinnor som alltså hade demonstrerat som grundade eller fackföreningar 2 månader senare. Protesti na 8. mart su se događali i sljedećih godina, od kojih je najpoznatiji bio 1908. godine. De fortsatte protesterna den 8 mars och det vi bäst kommer ihåg, eller de som var de som vi känner till bäst var 1908. Just det, när 15 000 kada je 15.000 žena marširalo kroz New York tražeći kraće radno vrijeme, bolje plate i pravo glasa. Just det, när då 15.000 kvinnor marscherade genom New York och de krävde kortare arbetstider, bättre löner och bättre och rätten till att få rösträtt. Godine 1910. prva međunarodna ženska konferencija bila je održana u Kopenhagenu u organizaciji socijalističke internacionale. Just det. Och det var då som vi sa tidigare, 1910 var den första internationella kvinnliga konferensen i Köpenhamn. Te ustanovila Međunarodni dan žena na predlog slavne njemačke socijalistkinje
Klara Zetkin. Zetkin. Claire Zetkin. Ja, precis. Då det fick man säga. Just det, och det var ju som vi nämnde tidigare också det här med Klara Zetkin och hennes att det var hennes liksom initiativ. Sljedeće godine je Međunarodni dan žena obilježen od preko milion ljudi u Austriji, Danskoj, Njemačkoj i Švajcarskoj. Och sen så var det året därpå redan alltså 1911 så var det kvinnor i Österrike, Ungern, Tyskland och Schweiz firade eller ja, gjorde oss medvetna om den här dagen genom firande då. Nakon požara u fabrici Triangel u New Yorku su slabe mjere sigurnosti na radu otkrivene za veliki broj žrtava. Da. Pa da. Što ne razumem. Nakon požara u fabrici. Da. I šta je, su slabe mjere sigurnosti. Ok, i šta to znači u stvari? Ne razumem tu rečenicu. To je mjere. Ma da, jel da? Nema veze, idemo dalje. U predvečerje Prvog svjetskog rata žene širom Europe su održale mirovne demonstracije 8. marta 1913. godine. Ok, predvečerje, znači to je onako popodne, da? Da. Aha, ne, razumem. Så innan då första världskriget bröt ut så hade alltså fortsatte kvinnorna med de här demonstrationerna men det var då de gjorde sig en väldigt väldigt fredlig. Det gjordes väldigt fredliga demonstrationer som då 1913 till exempel den 8 mars. Demonstracije povodom Međunarodnog dana žena u Rusiji bili su prvi stadij ruske revolucije. Just det, och just de här demonstrationerna, 8 mars demonstrationerna i internationella kvinnodagen då i Ryssland var faktiskt det var liksom grunden kan man säga för eller låg i förstadiet för den ryska revolutionen. Nakon oktobarske revolucije bolševička feministkinja Aleksandra Kolonati nagovorila je Lenjina da 8. mart postane državni praznik i tokom svjetskog perioda koristio se za obilježavanje herojskih radnica. A jeste. Feministen bolševikiska, hur säger man, bolševikfeministen Aleksandra Kolontai hon övertalade Lenin att just den tredje eller den 8 mars skulle bli en internationell helg. Eller inte internationell, en nationell helg, att det skulle bli alltså en röd dag. Och man använde just den 8 mars som Herojstva Radnica. Hur översätter man Herojstva? Herojstva Radnica. Hjälte, alltså den kvinnliga hjältarbetaren då. Međutim, u mnogim komunističkim državama je taj praznik izgubio svoju ideološku osnovu i postao prilika za muškarce da iskazuju svoju ljubav i poštovanje prema pripadnicama suprotnog spola, poslužujući kao svoje vrsna zamjena majčinog dana ili dana zaljubljeni, Valentine Day i u zapadnim državama. Just det. Nu är det ju så att i de kommunistiska länderna då så har man just liksom själva grundmeningen med den här dagen har helt och hållet förlorat sin ideologiska tanke grund, ja. Och det har istället blivit en möjlighet för män att visa sin kärlek till och sin respekt gentemot kvinnorna och vad är det? Ja, precis. Jo, men det är bra. Vi stannar där. Det är väldigt bra. Pa to je isto kao i kod nas. Da, pa jeste. U Čekoslovačkoj se dan žena za vrijeme komunističkog režima pretvorio u parodiju, te je ukinut nakon Baršunaste revolucije. Oj, nu avslöjar jag hur bra jag är på historien här också. I Tjeckoslovakien så har faktiskt kvinnodagen
under den kommunistiska regimen har blivit en parodi. Mnoge organizacije u svijetu obilježavaju i Međunarodni dan žena, a neke se nastaju izboriti da postane državni praznik u zemljama u kojima to još nije slučaj. Just det. Idag så är det ju många organisationer som verkligen firar den här dagen, internationella kvinnodagen. Men det är nog ännu fler som försöker att kämpa för att det ska gå igenom, att det verkligen ska bli en helgdag på riktigt. Så det var det ungefär. Okay. Tack för ett överseende med min simultana tolkning. Ja, jag tackar till de kvinnor och skål! Skål! Och det är en tradition i varit i Jugoslavien och fortfarande vi håller att kvinnorna på den dagen får blomma, ros eller karamfil. Tack så hemskt mycket. Vi tackar. Men jag vill säga att fortfarande i Sverige kvinnorna är mindre betalt för samma jobb och samma kvalifikation. De har fortfarande inte lyckats att de som har kämpat nästan i 100 år att få. Så att ni vet. Jag tackar för dem. Men man skulle glömma att kvinnorna slösar mer pengar än män. Ja, de slösar mer pengar än män. Det är upp till var och en. Det får man ta hand om i hemmet. Ja. Och ni går vi till programmet. Jag ska berätta, för att inte upprepa. Jag ska berätta en sak. Det står där att unga Djevat och unga musiker skulle spela ikväll. Djevat var i Paris och flyget ändrades från igår, han skulle kommit igår i natt, och därför då blev det. Men som vi har tur, vi har här två musiker, en italienare och en svensk. Nej, jag är kanadensare. Kanadensare. Som här tränar och de spelar och sjunger sina egna låtar. De tränar här i ABF. Jag frågat dem att de spelar några låtar. Så att den överraskningen blev verkligen överraskning. Och en annan sak jag måste... Första sången ska jag sjunga är en sång jag har skrivit för de viktigaste kvinnor i mitt liv. Mina två döttrar. Svea som är 3 år gammal och nyfödd Vega som är 9 veckor gammal. Och de är ikväll i Malmö och jag tänker på dem. Så den här sången är på engelska. Det heter Shine Your Own Light.